Vilken härlig dag kommer bli idag. Det är torsdag och ska vi välkomna glada och fantastiska Jennifer. Varmt välkommen! Varsågod du slags. Underbart. Solen skiner ute och så man ser din strålande glädje. Det är fantastiskt. Det är med. Wow. Fina du. Vi ska börja från 1997. Ja, ja, väldigt, väldigt långt. Så berätta om företagsliv som blev ännu mer starkare och kreativ från 1997. Ja, alltså jag startade städsällskapet och mitt företag som jag nu har haft i 20 år. Ja. Och jag kommer från en företagarfamilj, ska jag vara ärlig och säga. Så att det har faktiskt varit så att min mamma hade bokhandel i 31 år. Fantastiskt. Så att hon säger fortfarande att hon är ledande. För att hon har ändå haft sitt företag 11 år längre än vad jag har haft mitt. Ja. Så jag är uppväxt i en företagarkultur. Men kom in egentligen i städbranschen då 97. Såg att det fanns enormt mycket utmaningar. Hade egentligen ingen kunskap överhuvudtaget om städ. Utan det var någonting jag visste väldigt lite om. Mm. Och fick alltså chansen här att börja se, och vad är det här? Och fastnade i det. Wow. Såg väldigt många anställda som jobbade väldigt mycket. Som aldrig, en grupp människor som aldrig egentligen kom upp på ytan. Utan städning har ju varit någonting nödvändigt ont hos många. Och jag ville liksom stärka bilden av rent och snyggt. Och framförallt med biologisk och miljöstädet, som är min stora sak. Så att då bestämde jag för att köra på. Och idag är vi då 20 år senare, 20 år klokare. Det har varit en resa. Och det fortsätter att vara en resa. Och jag tycker att det har hänt mycket i branschen. Vi har sett, jag har sett ljusningar i tunneln av till exempel mycket svartarbete som ändå tack vare RUT har blivit vitt nu, men också mycket att det blir mer förstående av att städning är viktigt och att miljön är viktig. Och det här med att ta hand om sina golv och sköta sitt kontor och så. Fast vi har fortfarande en väldigt lång resa kvar. Mm. För det är fortfarande en tuff marknad. Mm. Så att det finns utmaningar hela tiden. Ja, varje dag kan man säga. Ja. Du brinner för att skapa en riktigt stark och bra företagskultur i din företag. Hur du gör? Ja, alltså för det jag tror är väldigt viktigt, det är ju att människor har frihet under ansvar. Det är väldigt lätt att man är en detaljerad chef, att titta på detaljer. Medan man egentligen har jag lärt mig de senaste åren att resultatet är viktigast. Och därför så vet jag, eller jag kan tycka, att när människor är fria att lägga upp sitt jobb på den tid de kan göra givetvis, för vi har ju ändå kunder som ska skötas, men att man ger människor ansvar, då växer de. Men jag tror också att det jag också är ute efter är att jag vill att människor ska känna att de mår bra på jobbet, jag vill att man ska kunna prata om allting, jag tycker etik och moral är väldigt viktigt. Och det är starka frågor för mig, att man är snäll och trevlig och omtänksam. Och medveten att du ger den förtroende. Ja, precis. Så att jag menar, även om det finns konflikter som jag uppskattar faktiskt, för genom konflikterna man också kan växa, om man ser det så. Så kan det leda till någonting bra. Så att jag försöker väl skapa då att mina anställda ska kunna känna att de kan vända sig oavsett vilka frågor det är. Mm. Och ha liksom våga ta det. Och man bygger upp med relation och kommunikation och sen tillsammans den här teamkänslan. Ja, och sen så tror jag det är så viktigt att den här branschen då med våra killar och tjejer som sköter städning många gånger. Det är ju en människa som vill göra ett gott arbete. Och ibland kan jag känna också att det är lätt att det blir städaren. Medan jag vill gärna att städaren har ett namn. För att jag tror alla människor är viktiga för samhället. Har vi inte folk som städar, har vi inte folk som kör tunnelbana, då kommer inte vårt samhälle fungera. Så att jag jobbar väldigt mycket med dem att synliggöra den här gruppen av människor då, och tycker det är väldigt spännande att få göra det. Ja, det är otroligt vackert. Ja. Vad betyder det, vikten av en bra företagskultur?
Ja, alltså vikten av en bra företagskultur är ju just det att man värnar om de anställda och om sina kunder. Mm. Att man står för det man säger, att man har trygghet och professionalitet, ordning och reda. Och framförallt det här att man faktiskt visar också att man vill kunna ta ett ansvar. Så att det betyder väldigt många olika saker. Jag tänker också etiken kommer in där, miljön kommer in, vi städar miljövänligt. Det som är viktigt att vara företagare ibland är just stanna upp och tänka, vad är jag på väg? Ja. Det är väldigt lätt att man fyller sin agenda med väldigt många måsten. Men jag har lärt mig med åren att jag behöver egen tid för att kunna vara en bra företagare, för att kunna tänka nytt. Det är ju så att att starta ett företag i Sverige är ju inga större problem. Det kan man göra för ganska billiga pengar. Men att kunna driva ett företag är ett problem idag med den omvärld vi ser, och framförallt med hitta kunder. Det kräver att man planerar, det kräver att man tror på sig själv, det kräver struktur. Mm. Och jag tror att det är väldigt viktigt att man tar sig tid som företagaren och sätter sig ner och funderar, vad vill jag uppnå, och ta med sig personalen i det så att man är tillsammans. Mm. Och jag brukar säga det till mina i alla fall tjänstemän då, när de säger, ja men det är du som bestämmer, men jag vill inte bara vara det, jag vill att ni ska också vara med på det här. Yeah. För det, ja, jag vet att det är jag som ska bestämma, men någonstans är det teamet. Yeah. För att om jag nu bestämmer någonting som ingen vill göra, så blir det ändå så att då blir inte jag nöjd. Och mm. Så att få med sig, det är ledarskapet. Alltså när man startar företag så är det väldigt lätt att man måste ju tänka ekonomiskt och ha koll på sin ekonomi. Det är mitt råd, är att titta på skatter, ha koll på det. Ta lokaler kanske som inte kostar så mycket att hyra i början. Det är lätt att man får liksom växa med ansvar. Alltså det är väldigt lätt om man lever på sina egna pengar, så att säga, att det kostar att vara företagare. Ena året går bra och andra året går dåligt. Man kan tappa kunder, det händer saker, och det gäller hela tiden att man kan inte gardera sig alltid för det. Mm. Därför så tycker jag att det är alltid bra att titta på sina kostnader, på att man minska inte liksom, kanske lite. Ja, men man kanske inte ska ta på sig liksom. Man får växa med ansvar. Man måste, ja, precis. Ja, men det är ju det som är problemet, är att ofta så har ju företagarna inte så stora löner. För det är väldigt dyrt att ta ut lön i Sverige. Hur man gör för att förstärka det ena eller andra, samt vad man ska fokusera mest på om man vill bygga upp ett framgångsrikt företag. Så. Jag tror att du måste först tro på dig själv och inse att man blir aldrig profet i sin egen hemstad. Därför jag säger det, att väldigt många gånger i familjesituationer runt om så är det väldigt mycket okunskap om företagande. Mm. Och man kan lätt fastna i att folk säger, men ska du hålla på med det här? Du vet hur tufft det är. Och jag menar, jag tror man måste hitta ett nätverk med folk som är doers, folk som är på hugget. Man måste förstå att det är din resa, du måste våga utmana dig själv, du måste köra på. Man åker på saker ibland, man blir rädd, men det är det det är att vara företag. Det ingår det, det är bara jag tycker ibland att det kanske inte visas riktigt, att man gärna visar framgångsrik företagare. Men när man sen tittar bakåt så kan man ju se, gud, vi ville vara med personal, eller någon gjorde så, eller något har hänt si och det, och kunde bli vara med det. Men för att bli framgångsrik så måste man vara envis och våga hela tiden hitta nya vägar. Man måste våga se vilka strider ska jag ta, är det här någonting som jag ska gå in i, ska jag välja en annan väg. Alltså man måste hela tiden, ibland får man också släppa taget, man kan inte göra någonting ibland åt något, det måste mogna fram. Alltså företagaren i alla fall, entreprenören, är ju oftast väldigt ivrig, man vill ju helst ha företaget ganska snabbt, fort. Mm. Mm. Men det tar tid att bygga upp en solvent bra företag. Jag har ju sett företag som det har verkligen gått fantastiskt bra från första dagen. Ja, vi vet ju på 90-talet att vi hade ju de här Google och de här IT-bolagen. Ja. Och det var unga killar som hade en idé och sålde och fick miljoner pengar. Jag kan ju bara gå till att
jag har ju några stycken personer, Steve Jobs för Apple tycker jag är fantastiskt att följa hans historia, där han stod i källan där och höll på, och han har inspirerat mig mycket i hans sätt att vara som entreprenör, den där envisheten. Sen tror jag faktiskt att de flesta entreprenörer som är företagare har ett större kall kanske än att tjäna bara pengar, utan man tycker att det är intressant, man vill utvecklas, man skapar en idé, man driver på, det blir som ett liksom levande projekt. Ja, och jag menar, det är det också som är, man går ner på kvällen och får en snill idé, man går ner till internet där man kan sitta och surfa, man forska kan, det här att man kan använda en kreativ mind. Och därför så tycker jag det är så viktigt med företagsandan i skolorna, därför vi har så mycket brighta unga som man ska kunna leda in snabbt i entreprenörskap. Tyvärr kan kanske leda, de kanske försvinner ut i andra tråkiga saker, för att det finns väldigt mycket kreativa brains. Och vi har varit så i Sverige, det har varit mycket fokuserat på stora företag, men det är ju bara 5% som är stora företag i Sverige. De flesta, 95%, är små och medelstora företag. Och då menar jag på att skulle alla de anställa, så skulle det vara ganska många som många jobb som kom till, och jag kan ibland sakna debatten. Jag tror att de företag som är framgångsrika är liksom väldigt kreativa. Här jobbar vi team och sen, alla känner så, delaktiga. Ja, delaktiga. Alla känner att vi vet vad vi är här på väg på och sådär. Det här teamkänslan tror jag. Och det tror jag i min bransch, så säger alla, ja men du är i städbranschen och det är ett nödvändigt ont och sådär. Och det är inte lika lätt som om man till exempel håller på med datorer och sådär. Men jag tror ändå alla måste försöka med sitt då. Att man någonstans ändå inspirerar att... Apropå den som du säger, att det här teamkänsla och så, alla anställda också ska vara med och så, inte kanske 100% ska bestämma, men vara med och så vara delaktiga. Det är otroligt fint. Tror du i alla branschen den här metoden funkar? Nej, alltså det finns ju människor, alltså det är det som kan vara lite svårt, att jag som företagare vill ju att alla ska vakna på morgonen och säga jippi! Alltså, det är klart att jag vill det, jag bara, min chef är den bästa i världen och jag skulle inte klara mig utan min chef. Det är klart jag att det saknar är mitt ego som, alltså, i och med att det är ju viktigt för mig, det här är mitt barn och sådär. Och då brukar jag ibland mina tjänstemän säga så till mig, men Jennifer, de gör ett jättebra jobb, men alla kommer inte vara lika involverade som du är, du måste förstå det. Och då tänker jag, vad gör jag? Och det jag vill komma till är att jag försöker alltid bjuda in, och många av mina anställda säger, de är nöjda, det är inte så mycket mer. Däremot så tror jag, om man tittar på större företag, så att fånga upp folk som är liksom ute i verkligheten och träffa kunder och på vården till exempel sådär, att vara ute och se verkligheten, sätta sig på akuten, det har jag gjort några gånger faktiskt, och bara se hur det fungerar, det ger ju en förståelse. Och jag tror att det är det absolut viktigaste vi står inför idag, det är att vi måste ha förståelse för att alla har olika, alltså, utmaningar, och hur fångar vi upp det så att alla blir nöjda liksom. Och det är ju som företagaren också, hur kan jag, alltså, det är konstant att hur gör jag det här jobbet bättre, hur kan jag liksom inspirera folk. Alltså, hur kan jag vara en bra ledare? För att det är ju också så, mitt jobb är ju kanske inte så mycket att egentligen tala om, ja, de ska åka upp till en kund och göra ett jobb. Det jag stöter på, det är ju mer att de har problem kanske privat, de behöver hjälp med att fylla i blanketter, de vill flytta till någon lägenhet, de behöver arbetsintyg, de behöver fråga om råd. Det är ju mycket. Det är det du har, hur du hanterar det. Ja, jag tycker att det är liksom bara ett sånt sätt man är, att vi är människor, man måste stanna upp, och ibland så kan jag också tänka till att gud, nu måste jag bekräfta lite mer. Alltså när jag är väldigt i min entreprenörsanda. Ja, du har ibland, den förstörelse, det är bra. Ja, alltså jag har ju fått lite så här, som tjänstemännen brukar säga att, ja men Jennifer, du behöver inte komma in varje dag, vi har koll på det, låt oss göra det här, så gör du ditt. För de vet att jag har så mycket idéer. Och det tror jag också kan bli jobbigt ibland. Att man, alltså, det blir så här, nu kommer idésprutan liksom. Att ibland så vill folk bara också, de vill visa mig också att vi fixar det här. Och där har jag lärt mig att gå tillbaka. Ja, det var tålamodet. Ja, tålamodet, man får liksom andas två gånger och tänka. Men vi har våra konflikter, och jag tycker att det är ganska roligt också. För jag kan
verkligen, det är väldigt levande i vårt företag med högt i tak. Och, och det tycker jag är bra. Jag menar, jag införde ett klagorum på mitt jobb. Wow. För jag ville att, ska man klaga så går vi in på klagorummet. För jag tänkte att någonstans så är det någonting, så tar man det. Nu är det nästan aldrig någon som har gått in i det rummet. Men det var en signal av att är det något så har vi ett klagorum. Gå in där, sätt dig, red ut sakerna, gå ut. Alltså. Wow. Och där tänker jag också att när det pyr i stugorna eller på arbetsplatserna och ingen säger vad det är. Det är ju liksom där man behöver fånga upp. Wow. Det som jag upplever när du berättar, det är så jag uppskattar enormt vackert att du vill genom det här att bygga upp den demokratiattityden, ja, absolut. För, ja, hos så många varje dag. Mm. Och det är så vackert och det är unik för att för dig är det acceptabelt att om man har konflikt, det är okej. Okay. Ja. Dialogen låser sig allt. Då kan vi prata med varandra, då kan vi låsa det. Så, eller kanske man lyssnar på varandra. Mm. Som, kan vi säga att vi var ärliga? Va? Nu, i dagens sanningen, det är bråttom. Man har inte tid till att ska lyssna och låsa sig. Ja, men man ska bara supa under matta och, eller kanske säga, men det är ditt fel, du måste sköta det, du ska, men det är så otroligt, jag är så stolt för det. Men jag kan tänka också så här att det som jag kan komma till mig själv, som jag har ju liksom hjärtat brinner för så mycket frågor, så jag kan tänka mig liksom att väldigt många människor, det är ju så när man är en väldigt glad, utåtriktad person, man tar väldigt mycket plats och ibland så behöver man ju liksom, jag tänker, nu tar jag för mycket plats. Mm. Jag måste liksom backa, för det är väldigt intressant hur man kan jobba med det. För att någonstans så är ju det att man har så mycket idéer, man är så inspirerad, man vill så mycket. Mm. Men där tror jag att, jag tycker det är väldigt intressant om man tittar på möten med människor. Ibland så sitter man kanske i en styrelse eller man sitter i mötet och alla håller på med sina mobiler och det är ganska avstängt så här och någon pratar och alla är nere och tittar på något annat så här. Och jag frågar, ser man verkligen vilka människor, jag brukar tänka så här, ser man alla människor verkligen för det de är runt bordet? För att jag menar, många gånger så handlar det att driva företag är ju att hela tiden ha problemlösningar. Men det är ju också att få andra människor att växa, och om jag nu kan se folk och liksom, men det där kan du, då kan man ju också få en enklare verksamhet. Men jag har upplevt ibland att många gånger att vi är så stressade, det är så mycket man ska hinna med och man ska hem och man ska ta hand om barnen och det ska lagas mat, och nu har det ju kommit mycket enklare sätt, man kan ju prenumerera på matpåsar och allt det här som kommer, så jag tycker är fantastiskt bra. Men för jag älskar ju entreprenörstagen, alltså det här att det händer saker med tjänster. Men samtidigt så känner jag att det är viktigt att man fångar upp människor, att man är i nuet skulle jag säga. Yeah. Och det är inte lätt för mig att säga det, för att jag är gärna på mitt idé så här. Men jag har märkt att när jag verkligen, nu är jag i nuet, nu ska jag tänka att jag är här och nu, bara fokusera här och nu. Wow. Så blir det väldigt mycket mer bra liksom. Det blir mycket mer levande och det blir väldigt spännande. Det kanske hjälper till också, det är den som du säger, det är fantastiskt att hjälpa till att du fångar de här saker och ting som signalerar till dig, och det kan hjälpa dig och ditt företag och kommunikationen och alla anställda att kanske det skapas någonting nytt igen. Ja. Eller hur? Ja. Och det här med klagerummet, det är inte någonting att du känner där är som en press. Nej. Du tycker det är positivt. Mm. Det är utmaning och det är vackert. För många bär rädsla att du ska klaga. Mm. Fast nu har klagorummet blivit bokföringsrummet, för nu har vi så mycket papper att vara företagare. Så att nu är det kombinera bokföringsrum, och då brukar jag säga det att det har inte blivit mindre papper att vara företagare i här landet. Särskilt om man har en kontroll som jag har också, vi vet att allt är ingår. Så det är mycket papper. Det är bra. Så det är en kombinerad klago- och bokföringsrum nu. Bra. Toppen. Vi går fram på den här viktiga frågan är, hur tror du att vi kan få ett bättre företagsklimat i Huddinge? Ja, alltså vi kan få ett väldigt mycket bättre företagsklimat i Huddinge genom att bland annat
Vi ser ju att det händer mycket i den här kommundelen. Yeah. Till exempel, vi har Flemingsberg, vi har Kungens Kurva. Vi har många områden som byggs för aldrig förr. Mm. Och det som är viktigt är att vi har många företag här. Vi har IKEA till exempel som en stor företagare. Men om jag skulle vilja säga så tror jag att det som jag kan uppleva är ju att små och medelstora företag har ju ofta inte upphandlat med kommuner. Och vi har till exempel även ett kommunalt bolag, Huge. Och där behöver företagarna kunna våga göra det. Jag vet att kommunen har ett nätverk och det finns en näringslivschef som heter Pia, vad jag förstår, som bjuder in för frukost. Men jag tror att som företagare, alltså det som är så intressant med den här frågan är ju att om vi tänker att vi har en företagsby i Huddinge och sen har vi en skola i närheten, då kan vi bygga ett bättre samarbete mellan näringslivet och skolan. Ungdomarna får mer entreprenörskap, företagen kanske får lättare att hitta arbetskraft. Mm. Där tror jag att vi har utmaningar i Huddinge som kan växa. Och jag skulle tycka att om man har ett företag i Huddinge så tänker jag att det är väldigt bekvämt att bygga där man är. Nu är ju oftast kanske man utgår, som jag till exempel har ju mitt företag i Huddinge. Men jag trafikerar ju runt hela Stockholm. Eller Sverige. För vi har ju jobb lite här och där. Men jag tänker absolut det här med att prata. Om man är företagare, börja med att titta. Vad finns närliggande? Göra, alltså om man nu har en företagsidé, titta på, gör en liten undersökning, en marknadsundersökning, testa sin idé och träffa likasinnade företagare i Huddinge. Mm. Men jag tror att det finns mycket, mycket som vi kan förbättra här. Och jag tror att det finns, i Huddinge är ju en stor kommun, det är över 100 000 invånare som bor här nu. Mm. Som företagare så tycker jag det finns kunder. Det gäller bara att gå ut och hitta dem och ge en bra service, ja, bra så att ta hand om dem och köra på det. Sen vet jag att det finns företagsbyar, vi har i Länna, vi har lite här och där i Huddinge, men det kommer ske mycket i tjänsteföretagen, och jag menar många som vill ha tjänster, städning, och det kan vara matpåsar och tänkte säga leverans av mat och så att det är jättespännande utveckling. Följa ditt hjärta och starta den du vill. Ja, hej Huddinge får man säga bara. Då kör vi vidare, kämpa. Det är det viktigt, va? Så vi ger high five. Thank you very much. Tack för att du finns. Tack för att du är hos oss. Jag är jätte tacksam. Och verkligen då gör vi en härlig varm. Och vi ser fram emot, då kan vi ha en ny andra. Men nästa gång så är det snart. Yes. Bra.